serie. Seriens första säsong visades i 190 länder samtidigt. Varje gång jag säger den siffran så låter den så otroligt hög, men det ska stämma. När den visades då på streamingtjänsten Netflix. Och från och med idag så kan man se uppföljningen kring dramatiken på internatskolan Hillelska. Ja. Hur ska det egentligen gå med den förbjudna relationen mellan då kronprins Wilhelm och arbetarklasseleven, svårt att läsa ibland det där, arbetarklasseleven Simon. Hur ska det där utveckla sig? Ja, vi kan väl ta ett smakprov av vad den nya säsongen har att bjuda på. Fan, det gör så ont. Alltså, det kommer gå över. Bara för att ni inte är tillsammans nu så betyder det inte att det är helt kört. Han känner att han inte kan lita på mig. Trodde han på allvar att du skulle erkänna att det var du i den där videon? Jag har tänkt på det hela livet. Men jag tycker också det har varit skönt att få space. Mycket känslor där. Nu ska vi prata mer om andra säsongen. Omar Rudberg har kommit in i studion. God morgon. God morgon. Du spelar ju huvudkaraktären, en av huvudkaraktärerna, Simon. Lisa Ambjörn, god morgon, du är med. God morgon. Manusförfattare, varit med och skapat den här serien. Hur känns det idag, premiär för säsong 2? Nej, vi är helt lugna, vi är helt coola. Nej, men det känns otroligt. Äntligen. Har det varit en lång väntan? Ja, alltså det är konst både och. Ja. Det är som att tiden går fort och långsamt på samma gång. Vi har hunnit liksom göra en säsong som den förra hade premiär. Och så samtidigt så är det som att det har blivit ett helt nytt liv typ, efter att första kom ut. Ja, man har ju också så här längtat för att den ska komma ut samtidigt som vi fortsatt jobba på den. Vi har ju suttit i klipprum hur länge som helst och jag har eftersynkat och vi har liksom ständigt jobbat. Liksom. Men nu är det äntligen dags att bara släppa den fri. Men Lisa, jag tänker du som sitter med det arbetet också. Känner du att det blir bättre och bättre eller blir du mer och mer kritisk? Vilket öga har du på processen? Bra fråga. Alltså jag tycker ju mer man lär sig så blir man också bättre på att förstå att man måste vid någon tidpunkt bara ge upp. För att man kan jobba för evigt. Om någon bara lät den fortsätta få betalt och jobba så skulle man göra det och ändra saker in i sista sekund liksom. Men grejen är att det finns också någonting med att ha en tydlig så här, nej men här ska det vara klart. För att då släpper man taget om det, som Omar sa. Alltså, och då, det är också att tillåta det att vara sin egen grej. Liksom, och att de som tittar gör ju också sin egen tolkning av det man har gjort ändå. Hur mycket man än jobbar. Så ja, jag skulle säga att man blir bättre och bättre på att förstå att man måste släppa taget. Hörrni, vi måste blicka lite mot det som har hänt. Händer det där i slutet av första och det som vi då hoppas kommer nu då. Den första säsongen slutar med att Simon, din karaktär, och kronprins Wilhelm som spelas då av Edvin Ryding, ni fick sära på er efter att den här videon då har läckt ut. Väldigt fint avsnitt det där som jag såg om häromdagen ska jag faktiskt säga för att ha det färskt på hornhinnan idag. Inte för att avslöja för mycket nu av det som komma skall, men vad kommer hända här? Utan att avslöja för mycket, vad kommer hända? Alltid svårt att beskriva vad som kommer hända. Men det som kommer hända är ju att Simon och Wilhelm kommer ju att ha sina egna vägar i livet just nu. Liksom, de kommer ha mycket att lösa och mycket att upptäcka, mycket beslut att ta och liksom mycket känslor involverat i allt de går igenom. Vilket också bäddar väldigt bra för en tredje säsong. För då måste ju ni komma tillbaka till varandra, right? Säger ingenting. Absolut. Men ni måste ha väldigt bra kemi ni två när ni spelar, för det är väldigt fint. Återigen, som jag såg om då sista avsnittet det var igår kväll vi satt och pratade om det. Det är jättefint. Ja, men tack så mycket.
Det är mycket jobb bakom och det är tajt jobb med både regissör och vi har ju pratat väldigt mycket om vad allt det här handlar om. Verkligen. Och intimitetskoordinator. Alltså men sen ska det ändå sägas att det krävs väldigt mycket av skådespelare, tror jag, att gå in och verkligen vara så öppna mot varandra som Edvin och Omar har varit i processen. Och det skapar ju den här margin för att det liksom blir man söker sig fram. Man hittar fram till vad det ska vara. Det blir väldigt lekfullt och roligt. Och det tycker jag syns i varenda... Alltså jag kan ju också bli rörd. Jag har skrivit det, jag vet vad som kommer hända. Och ändå sitter jag där och bara... när de liksom tittar på varandra. Det är fint. Hörrni, vi måste titta på ett klipp till från säsongen där vi får ett litet smakprov på dramatiken som kommer. Vad ska jag ha mina saker någonstans? Men du kan väl bara ta en hylla där. Vilken? Det är lite stökigt bara. Fina flickor, djupa fickor, dricka våra dyra fittor. Varmt välkommen till din fucking invigning! Ja, i den här säsongen så gör ju Simons syster Sara en klassresa. I förra säsongen så bodde Sara hemma. Nu har hon fått ett stipendium som gör att hon då kan fått ett rum på Hillerska som hon kan vara där. Hon bor tillsammans med den populära överklasseleven Felice. Hur är det att spegla de här klasskillnaderna, tycker du? Jag tycker det är väldigt intressant, måste jag säga. Det säger väldigt mycket om ungdomar i verkliga livet och hur det kan vara när man går i skolan och man är väldigt olika, när man kommer från olika hem, olika kulturer, olika liksom. Det är väldigt intressant att se hur det faktiskt krockar liksom, vilket är väldigt viktigt att se liksom. Och berätta, Lisa, hur intresserad är du av den här tematiken? Nej, men det tänker jag är någonting som är konstant pågående i ens liksom analys av livet. Och det ska också sägas att så här, det här tänket kring klass går ju det går ju i alla led av serien. Till exempel så i kostym, vi återanvänder samma kläder. Alltså speciellt då de som är arbetarklassbarnen som inte har liksom de här stora garderoberna och hela tiden kan få nya kläder skickade till av sina föräldrar. Och det har tydligen så här, sånt som tittarna också har fångat upp på. Så här, men man har sina 2 fina tröjor och sin hoodie och sin liksom lilla skjorta och that's it. Och det är jag vet inte, jag tycker att det är den viktigaste diskussionen vi kan ha i den här tiden och på den platsen vi är i världen. Förlåt. Det är så många frågor här. Vilken insikt hade du om den här riktiga överklassen och kungafamiljen? Eller har du fått göra research? Eller känner du folk där? Otroligt mycket research. Vi hade flera personer som jobbade med research innan vi ens började med säsong 1. Och för mig var det kanske största momentet var ju att jag inte riktigt hade tänkt på det faktum att vi har ett kungahus innan, tror jag. Alltså det var ingenting som vi pratade om när vi växte upp eller liksom reflekterade över. Och när man började liksom bara titta på hur de här strukturerna har hållit sig vid liv genom århundraden så inser man ju liksom vad det faktiskt innebär för oss som nation. Liksom. Och att vi har fortfarande en stark överklass som påverkar liksom vårt dagliga liv och som äger stora delar av vårt land. Det är superspännande när man väl öppnar upp för det. Hörrni, vi skulle kunna fortsätta prata om det här i evigheter. Omar Rudberg, stort tack för att du kom till studion den här morgonen. Lisa Ambjörn, härligt att se dig också. Och Young Royal säsong 2 kan man alltså se från och med nu på streamingtjänsten Netflix. Vi lämnar över till nyheterna.